Jag ska prata lite om Kantara Initiatives Identity Assurance Framework, som faktiskt har sin genetik, sin DNA från Liberty Alliance. Jag flyttar mikrofonen lite grann. Blir det bra så där? För det surrade lite i mitt öra. Är det okej, Rickard? Okej. Ska man inte kunna... Jaha. Vad gör man nu då? Måste man rikta den här mot någonting? Ja, skit i den. Gör sådär. Okej, så det... Fjärrkontroller funkar aldrig. Så att vi... Vad vi kan ta initiativ är, alltså det är Son of Liberty Alliance. Alltså det är när Liberty Alliance, som var någon slags reaktion mot Microsoft Passport. Som, hur många här kommer ihåg... Jag har inga mentometerfrågor för det. Hur många här kommer ihåg Passport? Ja, alla kommer ihåg. Hur många kommer ihåg debatterna kring Passport och hur liksom arga folk var i vissa läger? Ja, ganska många. Ur den där ilskan då så formerade sig ett antal konkurrenter till Microsoft. Och det brukar alltid vara så liksom, att något dominerande företag kom på någonting och sen alla andra konkurrenter kom på att fan, standardisering, jäkligt bra, låt oss göra det nu. Och de bildade Liberty Alliance och Liberty fokuserade väldigt mycket på att ta fram tekniska profiler och bygga, liksom, det var samhällsprofiler och de byggde sina egna identitetsfederationsramverk. Och när det där var färdigt så, och i princip i och med att flera av de företagen som var drivande i Liberty blev uppköpta och fick annat fokus och bland annat Sand, så flyttades fokus, man ombildade organisationen, bytte namn på det och flyttade fokus till att syssla mer med förvaltning av teknologi och standarder än att bygga nya standarder. Och det man fokuserade på framförallt, det var en Liberty-produkt som hette The Liberty Identity Assurance Framework, som då bytte namn och blev The Kantara Identity Assurance Framework. Och syftet med den här övningen, det var alltså att ta den här NIST 863 och göra om den så att man kan sätta den i handen på en revisor som kan gå och verifiera en tjänst. Titta igenom en IDP eller en credentials-tjänst och liksom avgöra om den faktiskt uppfyller rimligt ställda krav på LOA-nivå. Då. Så man behåller hela den tanken med LOA 1, 2 och 3 och så här. Men lägger en uppsättning kriterier som man måste uppfylla för att, liksom, för att komma in på de olika nivåerna. Då. Så att det som gjorde att det här arbetet fick ett lyft då, det var att den amerikanska staten etablerade ett program för akkreditering av identitetsleverantörer. Och i vanlig amerikansk byråkratisk ordning då, så gjorde man det i flera nivåer. Och marknadens parter blev inbjudna att leverera förslag på lösningar till problemet om hur man ska liksom värdera identitetsleverantörer. Då. Och då kom ett antal organisationer in med sina förslag, bland annat Kantara kom in med sin Identity Assurance Framework och sa liksom, det här tycker vi att ni ska använda, det är baserat på er egen standard och det är liksom väl genomarbetat baserat på någon slags internationell standardiseringsarbete och liksom moget. Ett antal andra organisationer kom in med sina ramverk, bland annat Svamids amerikanska motsvarighet Incommon har sitt eget trustramverk som också är baserat på 863 men lite förenklat. Och vi vet också att det finns en organisation som heter Safe Biopharma som är en sån här, det är i princip en federation för läkemedelsindustrin i världen. De har kommit in och bett att få sitt trustramverk klassificerat. Det är 4 eller 5 organisationer som är i processen. En av dem är något som heter OIX som bara gör jobb på LOA 1. Alltså de är i princip en klubb av Facebook och Google då, som vars syfte egentligen är att man ska kunna kommentera på president Obamas blogg. Då. Så att den här processen som i vissa avseende liknar det som e-legitimationsnämnden gör i Sverige, fast i Sverige så har vi kanske en lite mindre liksom byråkratisk approach till saker och ting. Då. Men syften är de samma. Liksom. Att man får marknadens partner att hjälpa till att leverera identiteter till staten, då, till statliga tjänster. I och med att man godkände Kantaras IAF då, som liksom bra nog för att liksom hantera den här processen då, så började det då strömma in
ansökningar om att bli godkänd i enlighet med det här ramverket. Jag ska berätta lite om hur det där går till och hur det hänger ihop då. I den processen som jag nämnde här, den heter TFAP, A Trust Framework Adoption Process. Pratar man om att man liksom hanterar i federativa lösningar, med hjälp av federativa lösningar, allting i LOA 1, 2 och någonting de kallar för non-PKI eller non-krypto LOA 3. Och med det avses alltså saker som inte är baserade på PKI-bryggor. Så att i praktiken SAML eller OpenID eller OpenID Connect eller något sådana här saker. Saker som är klassiska federativa lösningar hanteras av annat än den amerikanska statliga PKI-bryggan. IAF lämnade ett väldigt stort bidrag initialt till ISO 29115-arbetet. Men som jag nämnde här under min inledning, mycket av det blev alltså bortplockat alltså av kommittén. Och man kan ju spekulera i varför, men min personliga gissning här är att de leverantörer som drev det i ISO-kommittén hade ett behov av att hålla sina dörrar öppna lite grann. Och när Viggo visade på de här LOA 2 till exempel, så gjorde han hade rödmarkerat en del texter och en av de grejerna. Du visade bara det här med att i LOA 2 så är enfaktor-autentisering godkänt. Och det är ett ganska bra exempel på hur man har valt att liksom tona ner kraven i ISO-specen. Därför att i NIST 863 så står det så här att man kan ha en faktor, men man ställer väldigt specifika krav på hur bra ett lösenord måste vara. Och tittar man på de kraven i detalj så visar det sig att det är fantastiskt svårt, i praktiken väldigt svårt att uppnå de kvalitetskraven med en enfaktorslösning. Man pratar om någonting som heter lösenordsentropi. För er som är lite matematiskt intresserade så rekommenderar jag att man läser appendix A till den här 863. Där pratar man om hur bra, det är ett jätteintressant text om hur bra ett lösenord är. Och hur mycket attacker man kan tåla på ett lösenord innan man bör byta ut det. Och hur många använder Facebook här? Nej. Hur många har någonsin stött på en sån här captcha-dialog mitt i en interaktion? Alltså ni har kanske bytt en dator, ni har gått från mobil till dator, ni har bytt nät och så plötsligt så slänger Facebook upp en sån här bevis att du är människa-dialog. Hur många har stött på det? Den dialogen har Facebook och Google och flera andra stoppat in därför att entropikraven på LOA 1 faktiskt inte är det som ISO-standarden säger, inga alls. Va? Utan de är låga, men inte noll. Och en av de sätten som man skyddar sig för liksom, attacken mot ett lösenord, det är att minska hastigheten på en extern attack. Va? Så att om jag har en robot som ligger och testar lösenord mot ett Google-konto, så kommer Google efter ett tag och säga att det har gått väldigt mycket trafik på det här lösenordet. Nu tänker jag se till att den som kör den här roboten faktiskt bevisar att det är en människa bakom. Och inte bara liksom en robot. Och på så vis så har de hanterat då de här LOA 1-kraven på lösenordskvalitet. Och på LOA 2 så är de här lösenordskvalitetskraven så höga så att man skulle behöva köra 14 teckens lösenorder och sånt här saker som ingen användare skulle acceptera, varför man i praktiken pratar om tvåfaktorslösningar även för LOA 2. Och det här är en sån här specifikt krav som man då har valt att droppa ur ISO-arbetet. Tyvärr då, kan vi tycka. Så att Kantara har jobbat mycket med akkreditering och vi har jobbat mycket med att IAF ska vara någonting som man kan sätta i handen på revisor och den revisorn ska kunna gå ut och validera ett system. De som har skrivit IAF är inte som vanliga människor. Deras hjärnor är virade på annat sätt. Och när man läser IAF så tror man att man har läst någonting som är skrivet av marsian. Och det är inte marsianer utan det är revisorer. Så. Speciellt IT-revisorer verkar vara från en annan planet. Men det funkar då. Så att om man sätter den här texten i handen på en IT-revisor så säger man, jaha, bra. Då kan jag göra en matris av det här och ska jag gå ut och kolla våra system, alla system. Processen har kommit så långt, framförallt tack vare den amerikanska satsningen på akkreditering. Så att vi som hjälper till att driva akkrediteringsprocessen i Kantara, vi har en pipeline som är så lång som vi liksom kan
beta av dem. Vi har ett antal IDP som är på väg in och vi har ett antal såna här revisorer som vill gå igenom vår akkreditering. Och vi betar av dem i den takt. Vi har så mycket jobb som vi hinner med att ha, så att säga, med de resurser vi jobbar på. Idag så har vi två stycken godkända revisorer. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Och IDP:erna kommer in just nu i samma takt som det kommer in revisorer. Och det beror på att de IDP:er som är aktiva just nu, det är stora mobiloperatörer i USA. Den första det var Verizon, jättestor mobiloperatör i USA. Framförallt så är de kända för att det är en av de två som har iPad och alltså iOS-deviser i USA. Ni kanske inte vet, men köper man en iPhone i USA så väljer man på en Verizon iPad eller en AT&T iPad. Och då kan ni gissa vilken den andra IDP:n är som står på kö då. Och anledningen till att de gör det, då det hänger delvis ihop med ett antal samarbeten mellan Google och de här operatörerna kring något som heter Street ID. Om jag hinner ska jag prata om det, men det kanske jag inte gör. Så varför behöver man då akkreditering? För det är många som har anmärkt om det här att ja, men vi rimligt litar på varandra i Sverige. Liksom, vi behöver inte vara så vansinnigt komplicerat. Och det är sant. Inom en jurisdiktion, inom en kultur, inom ett samhälle där man har en naturlig tillit, då är det sällan man behöver akkreditering. Behovet dyker upp när man passerar det gränser för naturlig tillit. Och till exempel inom Svamid så har vi länge inte behövt ha formella akkrediteringssystem. Just därför att högskolorna har så pass mycket som samverkar med varandra så att det är svårt att komma undan med att bete sig på ett medvetet elakt sätt. Va? Men när man passerar de här naturliga tröstgränserna, va? När vi framförallt går mellan vertikaler, den dagen som läkemedelsindustrin ska prata med staten, den dagen som läkemedelsindustrin ska prata med flygindustrin, när det nu skulle behövas. Jag hoppas inte faktiskt att man ska behöva göra det. Men det är då som man behöver akkreditering, för då behöver man nästan alltid formalisera de kriterier och verkligen skriva ner de kriterier som man baserar sin tillit på. Då. Och det är ingen slump att business to government är den första stora grejen här. Då. Och vi vet ju hur sådana saker dyker upp. De dyker upp bland annat genom avreglering. Va? Så att så fort du avreglerar en marknad och stoppar in en massa privata aktörer, då har du plötsligt brutit den här naturliga trust-relationen som fanns när du har gått ifrån att vara staten som pratar med staten till vara naturliga aktörer som pratar med, eller privata aktörer som pratar med staten. Och plötsligt så dyker det upp då behov av, ja men vänta nu. Och då brukar folk formulera det som ja men hur vet vi att era identiteter är bra nog? Och det är den första tecknet på att det finns ett behov där av någon form av trust-ramverk som beskriver vad man egentligen, varför man egentligen litar på varandra. Ni har noterat här att det kanske inte står medborgare till stat här. Och det är inte säkert att det är den första tillämpningen av trust-ramverk, ärligt talat. Men det får väl framtiden utvisa. Men business to government och business to business, mellan vertikaler, antagligen där det kommer att dyka upp först då. IAF har samma struktur. Jag tänker egentligen hoppa förbi det här, för det, ni har sett det förut. Det är exakt samma struktur som ISO 2915 och som SP 863. Man pratar om tre stora grupper av kriterier. Och det handlar om organisation, såna här saker som är ditt företag ägt av Hells Angels eller har du några betalningsanmärkningar. Va? Den typen av kriterier ingår som en del av tilliten. Identity proofing, hur verifierar identiteterna? Hur kontrollerar man identitet? Och sen hantering av tokens och nycklar. Då. Credentials management på engelska. Det vill säga, hur skapar man, om det är lösenord man använder? Hur genererar man nycklar? Hur delar man ut dem? Vad finns det för tekniska kontroller för att binda de genererade nycklarna till de identiteter som man har verifierat i steget innan? Etc, etc. Och i IAF så är det här utbrytet på en massa konkreta konformanskrav. I Kantara är en öppen standardiseringsorganisation, vem som helst kan delta. Men det är också en sån här pay-to-play-organisation. Det betyder att om man vill ha inflytande, ju mer man betalar det, desto mer inflytande får man.
den modellen är ju, det är ju lite si och så, ärligt talat. Alltså, på sikt så tror jag egentligen inte att den modellen kommer att överleva, för varken för ISO, Kantara eller för någon annan. Och det kommer, jag tror att man kommer att se en förändring här om, med tiden. Men just nu så är det så att de företag som har ett intresse i den här branschen, och det är just nu mycket mobiloperatörer, det är mycket systemintegratörer och leverantörer, och det är mycket revisionsbolag då. De är aktiva deltagare och de jobbar med standarden. Men det är fortfarande så att Kantara, precis som många andra SDO, är en så kallad meritokrati. Och det betyder att folk som kan saker har ofta en bra möjlighet att få sin röst hörd. Så även individuella bidragande individer. Alltså man kan dyka upp där som individ och gå med i en arbetsgrupp och ha åsikter. Och tenderar att vara så att med individer som har som är duktiga på det de gör blir lyssnade på. I processen så är Kantara uppdelad, IAF är uppdelad på två ansvarsområden. Dels en del som förvaltar själva dokumenten och standarden. Det är Identity Assurance Workgroup. Alla här som är intresserade av det här borde haka på den mailinglistan och lyssna på. Är ni intresserade av att vara aktiv deltagare, bara haka på ett konferenssamtal en gång i veckan och börja, liksom, börja lyssna. Det ställs väldigt, väldigt låga krav på att vara liksom en newbie. Och det är ingen som kommer att skrika åt er heller. Den andra delen är den gruppen som äger processen av akkreditering. Det är Assurance Review Board. Och där sitter just nu representanter för ett antal grenar då. Bland annat telco, auditingbolag, alltså revisionsbolag, federationsoperatörer, jag representerar den delen. Amerikanska staten har en representant via deras från NIST och ett par andra grenar då, som tillsammans bildar liksom en grupp som har en governance-roll då på akkrediteringsprocessen och hantera användningen av IAF. Sådär. Jag gör så här. Det här visar då på en, det här är en sån här bild ritad av en av de här marsianerna då, från revisionsbolag. Det är så här de tänker. Ja, jag går inte vidare. Det här är våra just nu akkrediterade revisorer. De här bolagen representerar liksom ett ganska stort spektrum. Det ena är ett fåmansbolag som gör det här e-validate. De gör väldigt mycket akkreditering av PKI i amerikanska statliga myndigheter. Deloitte vet ni alla. Vad är det, ett stort liksom revisionsbolag då? Hur många sekunder har jag på mig? Två minuter, då gör vi det här på 2 minuter. Hur gör man då för att gå vidare? Ja, det första man borde göra egentligen om man överhuvudtaget är nyfiken på det här och har någon form av antingen IDP eller federation eller något sånt här, då kan man gå hem och göra sig en liten readiness-övning. Man får sätta sig ner och läsa det här IAF, Identity Assurance Framework, speciellt ett dokument som heter The Service Assessment Criteria. Det är alltså de konkreta conformance-krav som finns då. Och de där, man måste bli lite marsian då för att förstå hur det där är skrivet. Läsa det inte bara en gång utan kanske 3 eller 4 gånger. Men om man väl har gjort det så börjar man upptäcka att det är strukturerat på ett sådant sätt att det egentligen är en matris. Och då plockar man ut den LOA-nivån som man tror att man ska existera på. Så plockar man ut de conformance-krav som existerar för den LOA-nivån. Och då kan det vara sådana här saker som att alla måste ha minst 42 i skostorlek. Och din policy, service policy eller din federationspolicy kanske säger att alla måste ha skor. Ja, men då vet vi att det inte är uppfyllt där, men det finns någonting att bygga vidare på, man kan profilera. Eller servicekravet kanske säger att alla skor måste vara putsade, och din policy säger att de måste vara putsade och svarta. Och då har du uppfyllt det där för att du är mer specifik. Man gör den här mappningsövningen, och de grejerna som inte är uppfyllda, det är de grejerna man behöver koncentrera sig på. I vissa fall kanske man upptäcker att det här är helt ortogonala krav. Det är saker som man själv ställer krav på för sina användare eller sin tjänst som inte ligger i linje med någon standard där ute. Då kanske man ska fundera på varför man har det kravet. Eller så kanske det är krav som bara helt enkelt är lite off. Och där kan man då börja jobba med profilering. Sådana här readiness-övningar kan man alltså i princip gå och köpa hos vilken revisor som helst. De behöver inte vara akkrediterad, men det här är den typen av grejer som en vanlig IT-revisor faktiskt kan göra åt er då. Nu tänker jag lämna över till Nils. Jag ger lite tillfälle för frågor här då. Ja. Men så att, hör av er om ni är intresserade av detta. Tack Leif.